fan att man alltid ska vänta på ponkan när man ska iväg och filma. Men jag är här nu. Ja, bra. Ja, men då kör vi. Nu kör vi. Jaha, då är vi på väg till ännu ett drömgarage. Det här ska bli riktigt kul idag. Idag ska vi besöka en kille som heter Peter. Ja. Som vi har fått se lite bilder. Hans garage är ju väldigt speciellt för att det är så pedantiskt. Ja, precis. Och det finns en tanke med alla små detaljer. Jag tror att när man hör ordet drömgarage, det många ser framför sig är nog den här typen av garage som vi ska besöka idag. Aha. Det finns ju olika typer av drömgarage, men det här är spektakulärt. Ja. To say the least. Ja, det ska bli kul att se det i verkligheten. Ja, det ska det verkligen bli. Kolla. Nej men alltså, du skämtar. Välkommen till mitt drömgarage. Tack för att vi får vara här. Ja, det var kul att ni ville komma. Ja, jag har färdats långt. Ja, nej, men fantastiskt kul. Det är en otrolig värme här inne. Alltså jag pratar inte fysiskt. Att det är temperaturen om det är det. Lagom, det är bra temperatur, men när man kommer in så är det ombonat trots att det är avskalat. Ja. Och det är väl, vi kanske måste börja prata om teglet. Ja, det är ju en rätt så stor del av hela stilen på byggnationen. Men du har ju varit mycket i USA, vi pratade lite om det tidigare. Och det känns ju som att du har hämtat väldigt mycket inspiration stilmässigt från USA. Har jag fel eller? Nej, men det är ju därifrån. Det var ju för ett antal år sedan så var jag i Nashville. Mm. Och där har jag hittat väldigt mycket av den här stilen. Mm. Så det var väl där allting började. Men hur föddes idén till att bygga ett drömgarage då? För det är liksom, ja, klart många drömmer om det, men det är få som gör verklighet av det. Så jag har hållit på med bilar länge, det har jag gjort. Sen har jag inte haft något garage tidigare då. Jag har varit på olika industrier och lånat lite ytor och varit där och byggt då. Man kommer till en viss nivå så man känner liksom att den här nivån på bygget är jag ganska nöjd med. Mm. Då är det rätt kul att bygga lite runt omkring istället. Mm, ja. Exakt, då vill man så att man får hela känslan då. Ja, ja. Känslan, det är ju en sån här industriell, det känns som att man har kommit in i en gammal för detta brandstation. Mm. Som du säger i Nashville eller i Austin. Eller att liksom, det är otroligt här. Det känns, var kommer teglet ifrån? Är det gammalt tegel eller är det nytt tegel? Det ser ju ut som att det är gammalt begagnat, men det är faktiskt nytillverkat och det tillverkas i Holland. Mm. Hur mycket hinner du vara ute i garaget då? För du har två små barn. Precis. Och vardag som alla andra. Ja, och arbete och alltihopa numera. Så att när man har lagt barnen så hinner man med någon timme sen på kvällen. Och lite på helgerna. Mm. Och du har placerat ett litet Nintendo-spel här ute också. Det är ju en smart idé som du har gjort det här med tv och dataspel här på övervåningen. Ja, det är ju en strategi. Pojken då som är 5 år tycker ju att det är rätt kul att spela lite. Så att, han vill ju jättegärna ut i garaget. Mm. Men hörru, vi måste nästan gå ner och kika på bilarna. Mm. Det här är ju det som vi längtar efter. Ja. Att få skärskåda dem lite. Och själva verkstadsytan också. Ja, visst. Berätta om Camaron. Ja. En 68. Ja, precis. Köpte den 2014 i gott skick. Grön var den med guldinredning. Något som inte passade min stil. Då tog jag och plockade ner den helt och hållet. Men den här har du gjort jättemycket själv va? Ja, ihop med kompisar. Såklart. Absolut. Mm. Det är inget enmansjobb. Nej, så. Nej. Och de sista detaljerna så var det ju Gerhards Classic som hjälpte mig. Titta. Är det så att originalspisen ligger i förvar i någon låda på någon pall? Så att du kan bakvända projektet. Den står på ett motorstativ. Men den kommer ju aldrig komma i. Nej. Jag tror inte. Bara vetskapen att det går. Ja, precis. Men det är något otroligt snyggt med att blanda det här gamla och nya.
Och det är ju en balansgång att få till det där. Vi pratade om Järvs tidigare. Och du också har den där känslan. Och det ser man ju även på garaget, att man blandar det nya och gamla och gifter det. För det är många gånger man ser att det inte blir så bra. Men i det här fallet så är det ju väldigt subtilt och fint gjort. Ja, man vill ju ha det här klassiska retro-stuket på. Mm. Men så kanske man inte vill ha den föråldrade tekniken, nej, utan där ville man ju ändå hänga med. Ja, precis. Då får man ju kompromissa lite. Ja. Du, vad är det för växellåda? Det är en T56. Ah. En sexväxlad manuell låda. Mm. Så den är både lättkörd och rätt rolig att köra. Och så Hurst-knoppen. Mm. Det är så jäkla snyggt. It's all in the details. Ja, verkligen. Vi hoppar över till nästa bil. Den här är ju fullständigt magisk. Ja. Berätta för de som inte vet, vad är det vi tittar på? Ja, alltså det visuella man tittar på just nu så är det ju en Coronet från 68 med 69-ans front. Om man tittar lite mer i detalj så ser man då att den är ju hyfsat ombyggd. Ah. Med hela bottenplattan faktiskt är ju från en Dodge Charger från 2007. Och inte mindre från en SRT8 är ju grunden. Ja. Och alla funktioner finns kvar som farthållare och allt modern teknik. Är det luftfjädring i den här också? Ja, det är det. Vad lämnar den original? Det är 425, va? Ja, precis. Det är det. Men här ser man också verkligen skillnaden när man öppnar huven på den här, att ja, det är verkligen en ny bil. Under karossen så är det liksom nytt bara. Ja. Det är julhus och alltihopa, det är ju från... Kolla, ID-plåten där var ju väldigt snyggt gjord också. Ja, det blev lite nivå på det. Mm-hmm. Och en detalj som jag älskar med den här bilen, det är ju bakvingen. Att väva ihop det på det här sättet och låta den gå över kanten och få ett litet näskar stuk på det. Ja, tittar man på hela bakdelen som Steven har byggt med diffuser och när man tittar mot den original så är det väldigt mycket jobb han har lagt ner. Ja. Det här är ju liksom det magiska rummet, men sen har du ett litet rum där man de facto kan mecka också. Ja, det måste man kunna göra. Det är inte bara till att putsa. Så att låt oss promenera in dit innan. Ja. Wow, här öppnar det verkligen upp sig. Ja, det får jag lov att säga. Takhöjd är en viktig del i ett härligt garage. Ja, men så är det ju. Jag har ju nedfälld bilyft och den lyfter ju full höjd, så att det krävs att man har lite takhöjd. Det här är ju, tror jag, någonting som inte många tänker på, men man sätter in en tvåpelare eller en fyrpelare som äter upp allt utrymme, men här har du ju en nedfälld lyft. Ja, alltså tidigare garage som jag då hyrde, då hade jag tvåpelarlyft. Ja. Men när man inte använde den så är den ju ganska mycket i vägen också. Ja. Och då tänkte jag ändå på det när vi höll på att gjuta plattan och alltihopa, så tänkte jag att det är bättre att jag fäller ner den istället. Ja. Men du, här i hörnet här har du ju tvättmöjligheter och lite minidiskbänk, svarta blandare. Ja, det var också så här lite detaljer att... Även med kopparrör och sånt. Jag vill inte ha kromade rör för det är liksom sly. Alltså det skulle skina upp så mycket. Så det är lite detaljer så. Och sen verktyg, roligt. Kompressor. Och här kan du sitta i liksom soffan där uppe och titta ner på den här delen av garaget. Ja, precis. Nej, du, det här var ett riktigt magiskt garage. Ja. Det här sätter ens egna garage i... nya tankar på något sätt. Ja, man kommer vara glad och uppspelt när man åker härifrån, men också lite deprimerad, känner jag. Ja, jag vill göra om. Det är så otroligt fint. Göra om och göra rätt. Ja. Tusen tack att vi fick komma hit. Ja, verkligen. Tack själva.